Ja. Kammaren övergår till att debattera arbetsmarknadsutskottets betänkande 10, arbetsmiljö och arbetstid. Och ordet går först till Sara Quicklund, Moderaterna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Saila Quicklund. Utskottet debatterar idag arbetsmiljö och arbetstid, och jag vill inleda mitt anförande med att återberätta en historia som berörde mig väldigt mycket och som jag kunde ta del av i lokalmedia i Jämtlands län under den föregående veckan. Berättelsen är självklart kopplad då till arbetsmiljöområdet. Morgonen den 5 oktober är en svart morgon för familjen Berglind. Det var då det fruktansvärda hände. Det obegripliga. Det tragiska. Pappa Per-Åke Berglind kan fortfarande känna hur pulsen ökar då han tänker tillbaka på när han fick beskedet. Något hade hänt sonen Jens. Tankarna for. Vad kan ha hänt? Vad kan det värsta vara? Jens Berglinds morgon som kranbilsförare hos ett lokalt åkeri började på stadsdel norr i Östersund. Efter ett avslutat byggprojekt skulle ett antal manskapsbodar flyttas till en förvaringsplats i Lungvik. Personalen stod redo vid båda adresserna för att bistå lastning och lossning. Men av okänd anledning började Jens dagen med att lasta en helt annan bod på sin kranbil. En bod tillhörande byggföretaget och som skulle fraktas till en annan adress. Det är dit, till en tom asfaltsplan, som Jens Berglind kommer den här höstmorgonen. Ensam. Jens har två telefoner på sig och via arbetstelefonen ringer han flera gånger efter personal från byggföretaget. Samtidigt i hans privata telefon ett nära 20 minuter långt samtal med en arbetskollega. Det är denna arbetskollega som märker att det är något som hänt Jens. I telefonen hör hon hur Jens skriker till, sedan ett grymtande ljud, därefter tystnad. Klockan är då 8.01. Kollegan ringer en person som hon tror är i närheten av olycksplatsen, men Jens visar sig inte vara där. Här efter följer en stunds förvirring kring var Jens befinner sig, och först 12 minuter efter 8 får ni fatt i en arbetskamrat som vet vart Jens är. 2 minuter senare larmas SOS. 6 minuter därefter anländer ambulans till olycksplatsen. Då har 3 personer tunnit till platsen och Jens hänger fasttryckt mot bodens ena långsida. Kort efter kommer Per-Åke Berglind till platsen. Han möts av räddningstjänsten och det är fullt pådrag. Han ser flera personer uppe på bodens tak. Någon signalerar, en tumme upp, Jens har återpuls. Jens lyfts ner i en bår och ambulansen kör honom till Östersunds sjukhus. En knapp timme senare förklaras han avliden. En förundersökning om brott har inletts, men så här slutar Jens arbetsdag. Jag beklagar verkligen sorgen. Självklart går tankarna till Jens familj. 58 personer omkom under det förra året på grund av arbetsplatsolyckor. Ett enda dödsfall är självklart ett dödsfall för mycket. Under de första 3 månaderna har redan 9 personer omkommit och vi ser det högsta antalet dödsolyckor på 10 år. Flest olyckor finns inom byggnads, transport, jord och skog. Det är alltså det 4:e året i rad som dödsfallen ökar och regeringens mål om en minskning av antalet dödsfall inklusive en nollvision har tyvärr alltså misslyckats. Den mycket negativa dödsolyckestatistiken måste självklart brytas här och nu. Tillsyn, information, kunskapsinhämtning och en mycket bättre samverkan mellan myndigheterna är en del av de åtgärder som måste förbättras enligt oss moderater. Det viktigaste för att säkerställa en bra arbetsmiljö är också ett väl fungerande förebyggande arbetsmiljöarbete ute på arbetsplatserna. Både Arbetsmiljöverket och parterna har en viktig roll i det här. Insatser för att underlätta för arbetsgivarna kan röra sig från allt från satsningar på kunskapsspridning till rådgivning och bättre verktyg. Många arbetsgivare vill göra rätt, men vet inte hur.
En annan viktig del i att underlätta företag, i synnerhet mindre företag, är att förenkla regelverket. Det måste bli lättare att göra rätt. En stor del av problemen med hög sjukfrånvaro finns inom den offentliga sektorn. Många av de yrken som brottas med en sämre arbetsmiljö har problem i verksamheten i form av underskott av personal eller brister i ledarskapet. I en studie genomförd av Försäkringskassan om sjukfrånvaro på grund av psykiska diagnoser konstaterades också att överrisker för att påbörja sjukfall med psykisk diagnos finns inom offentligt finansierad verksamhet. Man lyfter särskilt fram sjuksköterskor, barnmorskor, specialistsjuksköterskor, vård- och omsorgspersonal samt grundskole- och gymnasielärare. Vi noterar att utskottet framhåller olika regeringsuppdrag och att även den nationella inspektionsinsats som Arbetsmiljöverket har påbörjat, där en rad olika branscher kommer att inspekteras. Det här är bra. Men vi anser fortfarande att det finns ännu mer att göra för de nämnda yrkesgrupperna där sjukfrånvaron är oroväckande hög. Sedan 1980-talet har kvinnor haft högre sjukfrånvaro än män. Flera kvinnor än män tvingas också lämna arbetslivet i förtid på grund av ohälsa. Faktorer i arbetsmiljön samt fördelning av obetalt hem- och omsorgsarbete är också några av de omständigheter som kan bidra till att påverka skillnaden i sjukfrånvaro mellan könen. För att möta den här sjukfrånvarons utveckling behövs därför insatser på flera plan. En nyckelfaktor i arbetet med psykisk ohälsa är det tydliga sambandet mellan svag psykosocial arbetsmiljö och sjukfall med psykisk diagnos. Vi menar att det är inom det här området vi bör rikta insatserna för att komma åt utvecklingen. En bra arbetsmiljö är en viktig faktor för att fler människor ska få möjlighet att kunna arbeta längre och utan risker för ohälsa. Även om arbetsmiljön förbättras på många plan så är det oroväckande att anmälningar av arbetssjukdomar bland kvinnor som orsakades av organisatoriska och sociala problem ökade för sjunde året i rad, enligt den senaste arbetsskadestatistiken. En viktig orsak är utvecklingen inom kvinnodominerade branscher som vård och omsorg. Ett större ansvar för brister i den psykosociala arbetsmiljön måste läggas också på de arbetsgivare som har sådana brister i sin arbetsmiljö. Vi ser ett tydligt behov av att skapa en bättre incitamentstruktur för arbetsgivare när det gäller förebyggande arbetet med psykosocial arbetsmiljö, samtidiga insatser och en bättre rehabilitering inte minst. Vi menar att jämställdhetsfrågorna behöver belysas och lyftas in i den här bilden på ett tydligare sätt. Det finns mycket som tyder på att kvinnors högre sjukfrånvaro i många fall har inslag av såväl medicinska, sociala som ekonomiska aspekter. Sammanfattningsvis, avslutningsvis också. Vi moderater har i detta betänkande motioner som påtalar att Arbetsmiljöverket bör få i uppdrag att genomföra en särskild tillsyn av de organisatoriska och sociala arbetsmiljön inom vissa särskilda utsatta yrkesgrupper som lärare, sjukvårds- och omsorgspersonal. Lägg där till att tillsynen ska stärkas för samma yrkeskategorier. Avslutningsvis. Fru talman, står vi moderater bakom samtliga våra reservationer, men för tids vinnande så yrkar vi endast på reservation nummer 4. Tack så mycket. Tack så mycket, och nästa talare är Magnus Persson, Sverigedemokraterna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Givetvis ställer vi oss bakom Sverigedemokraternas samtliga reservationer, men för tids vinning ökar vi enbart på reservation 13. Får väl slänga in en liten brasklapp här som hör ihop lite med det förra betänkandet, att när det gäller avståndstagare från Sverigedemokraterna, från Socialdemokraterna. Men det är väl ganska tur att Socialdemokraterna har Sverigedemokraterna ibland att stötta sig mot, till exempel när det gäller Lex Laval-frågan och många andra frågor också som gäller svenska löntagars rättigheter och framtid. Så att jag ser verkligen fram emot ett vidare samarbete med Socialdemokraterna och regeringen just i dessa frågorna. Tack! Enligt
Åklagarmyndighetens statistik är den genomsnittliga utredningstiden för brott vållande till annans död på arbetsplats närmare dubbelt så lång som vållande till annans död som inte har samband med någon arbetsplats. Utredningsläget för arbetsmiljöbrott är problematiskt av flera skäl. Mer resurser krävs, främst bättre kvalificerade resurser hos polisen och åklagarmyndigheten. Därutöver är utredningsläget komplicerat utifrån sakfrågans natur. Fru talman, entreprenader sker idag ofta i många led och det är vanligt förekommande på den svenska byggarbetsplatsen. Svenska byggarbetsplatser har av egen erfarenhet, jag har varit fackligt förtroendeman och skyddsombud i många år och varit med i många utredningar som gäller just arbetsplatsolyckor inom Byggnads. Jag är nog en av de få här som fått bära två arbetskamrater i kyrkan i deras kista under en begravning. Utifrån den samlade bilden av problematiken i dessa utredningar så vill vi utöka preskriptionstiden för arbetsmiljöbrott. Preskriptionstiden som normalgrad av arbetsmiljöbrott är idag 2 år. Vid grova brott är den 5 år. Denna preskriptionstid anser vi bör utökas till det dubbla, det vill säga 4 år för normalgraden och 10 år för grova brott. Vi välkomnar faktiskt att regeringen tycks ha någon form av vision om att förlänga preskriptionstiderna. Men sen, fru talman, när man läser utskottets svar och motivering så haltar det betänkligt i vanlig ordning. Man påstår att det är viktigt att det finns tillräckliga resurser för att utreda misstänkt brottslighet på arbetsmiljöområdet. Samtidigt, fru talman, så man inte väljer att lyssna på Arbetsmiljöverkets vädjan efter mer resurser för att just helt enkelt kunna fullfölja sitt uppdrag idag. Man minskar också resurserna till polisen, vilket gör att det blir svårare att höja prioriteringen på arbetsmiljöbrott. Och fru talman, nu kommer vi till det anmärkningsvärda i den här frågan. När det ligger ett färdigt förslag på bordet med majoritet i Sveriges riksdag, i linje med vad LO vill och vad Socialdemokraterna själv gick i val på, stod basunerade i valstugorna hela sommaren. De ville utöka preskriptionstiden för arbetsmiljöbrott. Det var en viktig fråga. Och nu ska vi se här. Ja. Då väljer man också att rösta nej även till det. Det är beklämmande, tycker jag, fru talman, att man sätter prestigen och avståndstagande mot Sverigedemokraterna före möjligheterna att utveckla och intensifiera arbetet för en bättre arbetsmiljö. I min värld, fru talman, så får man kalla sig vad man vill, men titeln som Sveriges arbetarparti och parti för svenska löntagare, den har man för länge sedan förbrukat inom Socialdemokraterna. Och man kan konstatera att svenska löntagare absolut inte är den väljargrupp som man idag prioriterar för att försöka klamra sig fast vid makten. Sen kan jag bara beklaga att Miljöpartiet, som är en del av regeringen, inte är intresserade av att delta i denna debatten, vilket jag tycker är synd, för jag skulle gärna vilja höra deras åsikter i frågan. Tack! Tack så mycket, och då går ordet till Alireza Akhondi, Centerpartiet, för anförande. Varsågod! Fru talman, jag vill först anmäla att vi ställer oss bakom Centerpartiets samtliga reservationer i betänkandet, men för tids vinning yrkar jag endast på reservation 2. Arbetsmiljöfrågor angår oss alla, som anställda, som arbetsgivare, som samhällsmedborgare och som förtroendevalda. Men tyvärr brukar inte dessa frågor få den uppmärksamhet som de förtjänar i den politiska debatten, trots att de är högt prioriterade av både företag och fackförbund. Kanske beror det på att frågorna är komplexa, eller kanske beror det på att vi i mångt och mycket har en samsyn kring att en god arbetsmiljö är en förutsättning för att vi ska orka arbeta långt upp i åldrarna. Det går liksom inte att vara emot en god arbetsmiljö oavsett politisk färg eller ideologi. Med det sagt så innebär det inte att vi i politiken har en samsyn kring hur vi ska gå tillväga för att lyckas ännu bättre. För låt oss vara ärliga, det finns fog att påstå att vi i Sverige har bland världens bästa arbetsmiljö, även om det naturligtvis finns utvecklingspotential. Ser man i backspegeln
Då de moderna arbetsmiljöreglerna växte fram på 70-talet så har mycket hänt. I samhället i stort, i näringslivet och i arbetslivet. Många av dessa förändringar påverkar också arbetsmiljöområdet med ny teknik, nya arbetssätt och helt nya branscher. Detta gör att vi står inför helt nya utmaningar inom arbetsmiljöområdet framöver. Fru talman, arbetsmiljöfrågor existerar inte utan arbeten och arbetsgivare. Det är därför naturligt att diskussionen om hur arbetsmiljöfrågorna kan utvecklas börjar just hos arbetsgivarna. Forskningen visar också att ett bra arbetsmiljöarbete ofta är en förutsättning för att vara med och konkurrera om kunder och uppdrag. Mot den bakgrunden är det inte alls förvånande att 95% av alla medlemsföretag i Svenskt Näringsliv ser arbetsmiljöfrågorna som högt prioriterat, oavsett bransch eller storlek på företaget. Men samtidigt kan man konstatera att det finns en besvikelse hos många företag när det gäller politikers och myndigheters förståelse för företagens vardag. Detta blir extra tydligt när det kommer till Arbetsmiljöverket och dess brist på fokus på att stödja och informera företagen kring regelverk inom arbetsmiljöområdet. Här finns det en enorm utvecklingspotential. Fler än 4 av 10 företag anser att det är ganska eller mycket svårt att förstå regelverket på detta område. Fru talman, det går inte att tala om arbetsmiljöfrågorna utan att prata om dödsolyckorna. Häromveckan läste jag med tårar i ögonen en DN-artikel om 24-åriga Julia Mannesten som drogs in i ett dragverk på karkettfabriken i Ronneby och miste livet. Det går liksom inte att läsa om den enorma sorg som fyllde hennes närstående när beskedet om hennes bortgång var ett faktum. Och inte känna en ilska över att det år 2019 fortfarande finns arbetsplatser där den fysiska säkerheten är bristfällig. Fru talman, förra året gick 58 personer till jobbet i Sverige för att aldrig mer komma hem. Det är 58 personer för många. Vi kan inte och ska inte sluta förbättra den fysiska arbetsmiljön. Fru talman, för 4:e året i rad har antalet dödsfall i arbetsplatsolyckor ökat. Ännu högre blir siffrorna om man också beaktar de som dör indirekt på grund av arbetsrelaterade skador. Det var dock inte bättre för tvärtemot vad vissa vill hävda, särskilt inte vad det gäller arbetsmiljö. Under 70-talet miste uppemot 200 personer sina liv årligen på svenska arbetsplatser. Så på många sätt har det gått framåt, i synnerhet om man räknar in att både arbetsutbud och antalet arbetade timmar mångdubblats sedan dess. Det finns också numera en statlig nollvision och regeringen har tagit fram en ambitiös arbetsmiljöstrategi. Vi har i grunden en bra ordning där Arbetsmiljöverket inspekterar och informerar, fackförbundets skyddsombud som övervakar och rapporterar och vi har Mynak, Myndigheten för arbetsmiljökunskap, vars uppgift är att sammanställa och sprida den senaste forskningen inom arbetsmiljöområdet. Kraven på säkerhet är numera höga, men fortfarande är det långt ifrån tillräckligt. Det står alldeles tydligt. Fru talman, vi måste också prata om den psykosociala arbetsmiljön. Sjukdalen har de senaste åren ökat och antalet människor som lider av psykisk ohälsa har nått rekordnivåer. I ljuset av den tekniska utvecklingen där vi i princip alltid är nåbara och sociala mediers frammarsch där vi displayar varje aspekt av våra liv i det offentliga, där vi numera ska vara duktiga på allt, på att vara föräldrar, fantastiska partners, ha framgångsrika karriärer, ha många hobbyn och helst ha ett stort ideellt engagemang. Är det föga förvånande att balansen mellan arbete och fritid suddats allt mer. Dygnets 24 timmar räcker inte till, konstigt vore annars. Fru talman, forskningen visar att det går att minska den arbetsrelaterade dödligheten genom förebyggande åtgärder på arbetsplatsen och tillämpning av en ny kunskap som minskar förekomsten av stress och skiftarbete.
För att minska antalet arbetsrelaterade sjukdomar och skador är det helt avgörande att ha ett lokalt fungerande, systematiskt arbetsmiljöarbete och en god säkerhetskultur som inkluderar alla på arbetsplatsen. Arbetsgivaren har naturligtvis det yttersta ansvaret för arbetsmiljön, men det utesluter inte att alla som finns på arbetsplatsen har ett ansvar att bidra till en god arbetsmiljö. Det kan till exempel handla om att följa de instruktioner och säkerhetsrutiner som finns att använda, till exempel skyddsutrustning. Men även i fortsättningen så måste riskerna i varje arbetsmoment analyseras, beteenden och attityder diskuteras och arbetsgivaren har ett ansvar för att skapa en kultur där det är okej att säga ifrån när det finns risk för olycka eller sjukdom. Det är avgörande med en miljö där man är rädd om varandra och vågar diskutera både risker och hur man förebygger ohälsa. Och avslutningsvis, fru talman, vi har kommit långt när det gäller arbetsmiljö, men vi kan inte slå oss till ro. Ska Sverige kunna konkurrera i en globaliserad värld så måste vi vässa våra konkurrensmedel. Och i detta ingår en god arbetsmiljö där medarbetarnas kreativitet och engagemang till fullo tillvaratas. Vi kan och ska bli ännu bättre. Låt oss ha fortsatt god och respektfull samverkan mellan parterna på alla nivåer. Utgå ifrån en gemensam och faktabaserad verklighetsbild och låta fler engagera sig för en bättre arbetsmiljö och se dess fördelar. Låt oss se och förstå att våra livspussel blir allt mer komplexa och det blir allt viktigare att hitta en bra balans mellan arbete och fritid. Tack för ordet. Tack så mycket. Och då går ordet till Cissi Weidby, Vänsterpartiet, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Alla människor har rätt att arbeta i en trygg och säker arbetsmiljö. Ett arbete som ger alla både personlig och yrkesmässig utveckling. Alla ska kunna avsluta sitt yrkesliv med en god fysisk och psykisk hälsa. Idag är en god arbetsmiljö inte verklighet för alla på arbetsmarknaden. Arbetsmiljön försämrades snabbt under 1990-talet. Sedan i ett långsammare tempo och med viss återhämtning mot slutet av 2000-talet. Men efter år 2011 försämrades arbetsmiljön igen. Främst för kvinnor i arbetaryrken. Skillnaderna mellan högre tjänstemän och arbetare, inklusive kvinnor i lägre tjänstemannayrken, fortsätter att öka. Samtidigt så skiljer sig arbetsvillkoren mellan olika grupper av tjänstemän. Kvinnor i tjänstemannayrken har i dubbelt så hög utsträckning som män i tjänstemannayrken arbeten med en hög anspänning, det vill säga höga krav och väldigt låg kontroll. Kvinnor i tjänstemannayrken drabbas även i högre utsträckning än män i samma grupp av arbetsrelaterade besvär. Maktförskjutningen på arbetsmarknaden till arbetsköparnas förmån, ökade lönsamhetskrav i näringslivet och resursbrist i offentlig verksamhet har inneburit att nya hierarkiska organisationer har växt fram. Allt fler arbetsplatser kännetecknas idag av slimmade organisationer med hårt styrt arbete. Ett arbete som har fått lägre krav på faktisk kompetens, som innehåller låg grad av lärande och hög grad av repetitiva moment. Höga prestationskrav och små möjligheter för arbetstagarna att påverka sin arbetssituation. Besparingar och rationaliseringar medför ofta att stressen och hetsen ökar på arbetsplatserna. Forskningen visar på samband mellan arbetsrelaterad ohälsa och slimmare organisationer med höga prestationskrav och bristen på demokrati i arbetslivet. Bristen på inflytande har blivit riskfaktorer för ökad ohälsa i arbetslivet. Innan de flesta branscher och allt för många arbetstagare gäller att kraven i arbetslivet har ökat samtidigt som det egna inflytandet har minskat.
Så en hög arbetsbelastning, stress och låg bemanning leder till skador, ohälsa och arbetsplatsolyckor. Och i en del fall med dödlig utgång. Arbetsmiljöverkets rapport över anmälda arbetsskador under 2017 visar på fortsatt ökning av arbetssjukdomar som är orsakade av sociala och organisatoriska problem. Och ökningen är större bland kvinnor än bland män. Lyssnade på radio häromdagen och Arbetsmiljöverket kommer om en månad presentera en analys. Men forskare som myndigheten har engagerat beräknar att de värsta riskfaktorerna, förutom stress och miljöfaktorer, även skiftarbete och ihållande fysiskt arbete, varje år dödar minst 500 personer vardera. Många personer trivs förstås på sina arbeten. Jag trivdes väldigt bra på mitt arbete. Jag var på IKEA i 15 år och säljer kök till folk. Trivs jättebra där. Och många stora framsteg har gjorts, särskilt gällande den fysiska arbetsmiljön. Nästan alla arbetsplatser kan höja och sänka sina arbetsbord. Men och så ska det givetvis vara. Men i praktiken så är det så mycket andra arbetsmiljöfaktorer som inte är lika lätta att ta på, som vi borde jobba mer med. Fru talman, full sysselsättning är ett centralt mål för Vänsterpartiets ekonomiska politik. Men det räcker inte att alla som vill och kan arbeta har möjlighet till det. Goda arbetsvillkor är ett minst lika viktigt mål för vår politik. I praktiken så går dessa strävanden hand i hand. En ekonomisk politik för full sysselsättning gör det också lättare att arbeta politiskt och fackligt för bättre arbetsvillkor. Dagens arbetsliv präglas för många människor av ökad intensitet, stress och högt tempo. Och de senaste decennierna så har ju arbetsplatserna slimmats och effektiviserats i stor utsträckning. De som har jobb har ofta svårt att kombinera sitt arbete med föräldraskap, med familj och fritid. Tiden räcker helt enkelt inte till. Många arbetstagare tvingas dessutom att arbeta övertid. Samtidigt så går hundratusentals människor arbetslösa, har otrygga anställningar eller arbetar ofrivillig deltid. Så tycker inte vi att det ska vara. Det måste vara möjligt för kvinnor och män i arbetaryrken och i tjänstemannayrken att kombinera heltidsarbete med föräldraskap, familj och fritid utan att slita ut sig. Vi behöver ett mänskligt och ett rättvist samhälle där människor har reella möjligheter att utvecklas och leva berikande liv. Vi behöver ett mänskligare arbetsliv med plats för fler, där människor inte slits ut i förtid utan orkar jobba till pensionen. Hur länge det nu ska bli. Ett ökat inflytande för arbetstagarna vad gäller arbetstidens förlängning och omfattning är därför av central betydelse för att kunna åstadkomma goda arbetsvillkor, en bra arbetsmiljö och ett mer hållbart arbetsliv. Fru talman, i Sverige togs beslutet att införa 8 timmars arbetsdag den 4 augusti 1919. Och det var efter årtiondens fackliga strider där industriarbetare gick från 16 timmars utslitande jobb till äntligen 8 timmar. 1919. Sen dess har ingenting hänt. Eller jo, det har det. 1971 så införde vi 5 dagars arbetsvecka. Och då blev 40 timmar en normal arbetsvecka. Ungefär samtidigt på 70-talet så började kraven på 6 timmars arbetsdag höras. Dels som en jämställdhetsfråga. 6 timmars arbetsdag tar bort deltidsfällan för kvinnor. Eftersom kvinnor oftare jobbar deltid för att hinna med barn och hem. Medan männen alltid jobbar heltid. Dels som en lösning på arbetslösheten. Minskad arbetstid innebär att fler behövs på jobbet. Idag är det få som aktivt driver frågan om en generell arbetstidsförkortning. Frågan finns inte på dagordningen på samma sätt som tidigare och har inte utretts på mer än ett decennium. Förklaringarna är flera.
Globaliseringen har ökat konkurrenstrycket på den svenska ekonomin i allmänhet och på tillverkningsindustrin i synnerhet. För att klara sig på den internationella konkurrensen så går det helt enkelt inte, brukar budskapet vara. Samtidigt är internationell konkurrens i sig inget nytt. Och såväl arbetstid som produktivitet är ständig förändring och under påverkan från olika tendenser på nationell och global nivå. Mycket talar för att vi nu står inför en ny våg av automatisering som höjer produktiviteten och innebär att vissa arbeten försvinner. Därutöver är kapitalägarnas och kapitalförvaltarnas maktposition idag starkare än på mycket länge. Fackföreningsrörelsen har försvagats och krav på ökad flexibilitet från arbetsgivarnas perspektiv såsom fler arbetade timmar och stärkt konkurrenskraft genom pressade löner och arbetsvillkor har dominerat. Debatten handlar främst om hur vi ska få fler personer att jobba mer och längre. Men det saknar väldigt ofta ett klass- och könsperspektiv. Det är stora skillnader mellan olika gruppers reella möjligheter att jobba högt upp i åren. Eller att arbeta så många timmar som man egentligen skulle önska på den reguljära arbetsmarknaden. Borgerlighetens recept för att komma till rätta med den ökade stressen i arbetslivet har inriktats på olika livsstilslösningar för de som har lite mer resurser genom införandet av skattereduktioner för hushållsnära tjänster. Det vill säga låt någon annan städa medan jag jobbar och så vidare. De fackliga organisationerna som tidigare har varit drivande i arbetstidsförkortningsfrågan har länge pressats till försvarskamp så i den grad att det har varit möjligt med offensiva krav och istället var tvungna att prioritera löneökningar, extra semesterdagar och rätt till heltid och fasta anställningar i avtalsrörelserna. Vänsterpartiet vill ha ett mänskligt och rättvist samhälle där människor har reella möjligheter att utvecklas och leva berikande liv, som jag sa tidigare. Vi vill ha en hållbar arbetsmarknad där människor orkar jobba till pensionsåldern utan att slitas ut i förtid. Vi vill ha bättre förutsättningar för par att leva jämställt. Kortare arbetstid, en generell arbetstidsförkortning, vore ett avgörande steg i en sådan progressiv och frihetsvidgande utveckling. Förutsättningarna för en generell arbetstidsförkortning är goda. Produktiviteten har fördubblats i Sverige sedan 70-talet. Samtidigt har löneandelen av det samlade produktionsresultatet sjunkit. Det ekonomiska utrymmet för en arbetstidsförkortning med bibehållen lönenivå är alltså betydande i ekonomin som helhet. Hur detta kan tas tillvara och komma till stånd i praktiken skiljer sig dock avsevärt mellan olika branscher. Det kan bero både på tillgången på relevant arbetskraft och på förhandlingssituation gentemot arbetsgivarsidan. På sikt är det nödvändigt att arbetstidsförkortningen får genomslag i den lagstadgade normalarbetstiden för att det inte ska uppstå stora klyftor mellan olika grupper på arbetsmarknaden i detta avseende. Vänsterpartiet anser att förkortningen ska ske på ett sådant sätt att arbetstagarnas inkomster inte minskar. Samtidigt som förutsättningar för generell arbetstidsförkortning är goda är behovet av arbetstidsförkortning stort. Arbetslivet präglas idag av ökad intensitet, stress och tempo, högt tempo. Det leder till ohälsa, stressrelaterade sjukdomar och sjukskrivningar. Den ojämställda fördelningen av det obetalda hemarbetet mellan kvinnor och män kvarstår, liksom det faktum att fler kvinnor än män arbetar deltid. En generell arbetstidsförkortning skulle bidra till att minska ohälsan, öka jämställdheten, minska klyftorna på arbetsmarknaden och bidra till en hållbar utveckling. Frågan om en ytterligare arbetstidsförkortning har diskuterats med varierande intensitet. Det har tillsatts en del statliga utredningar men ingenting har hänt. Vänsterpartiet tycker att det är dags att vi gör någonting åt det. Alltså fru talman, det finns väldigt mycket mer jag skulle vilja ta upp och prata om, för det här är verkligen ämnen jag tycker är jätteintressanta. Jag skulle vilja prata om företagshälsovård, jag skulle vilja prata om mer resurser till Arbetsmiljöverket, jag skulle vilja prata om skyddsombudens ställning på arbetsplatsen och deras utbildningstid eller ofrivillig deltid som är någonting som jag ser hela tiden i den branschen jag kommer ifrån. Men, kära vänner, kamrater, med respekt för att den här debatten inte ska bli alldeles för lång och inte heller för att voteringen ska bli för lång, så väljer jag att yrka på reservation nummer 20. Tack.
Tack. Och då går ordet till Desiree Pethrus, Kristdemokraterna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, jag noterar, det är lite synd att inte ministern är här. För tidigare mandatperioder har vi ofta pratat om att det är viktigt att ministrarna är med på debatterna för att också visa sitt intresse. Förra mandatperioden var Ylva Johansson ganska duktig på att vara med på debatter, men det verkar som att det är lite svårare att delta nu för tiden. Jag skulle ändå vilja börja med att yrka bifall till Kristdemokraternas reservation 11. Tanken kring arbetsmiljöarbetet, fru talman, är att det ska förebygga ohälsa och olycksfall och motverka att människor utestängs ifrån arbete. I många jobb är det stressen som orsak till det ökade antalet sjukskrivningar. Många är ständigt uppkopplade mot jobbet och det blir ingen möjlighet till återhämtning. Många företag arbetar bra med det systematiska arbetsmiljöarbetet som lagen kräver genom att genomföra årlig kontroll av arbetsmiljön och de facto också åtgärda de brister som finns. De samverkar med parterna på arbetsplatsen, med skyddsombuden men också med utomstående aktörer i rehabiliteringsärenden såsom Försäkringskassa och företagshälsovård. Regeringspartierna har tidigare gjort miljonsatsningar på Arbetsmiljöverket, vilket man inte gjorde i sin budget i höstas. Där la man besparingar. Och även i MKD-budgeten har vi lagt neddragningar och förväntar oss effektiviseringar i verksamheten. Med flera hundra miljoner i satsningar tidigare så ändrades bara andelen besök ute på arbetsplatserna från 3,4 till 3,5% av alla jobbställen. Det visar att vi kan inte anslå resurser som gör att vi kan besöka alla arbetsplatser. Utan istället så måste vi arbeta smartare och fokusera på olika utsatta arbeten. Och det här gör ju verket delvis nu och det ska de fortsätta med. Vi kristdemokrater har lagt förslag om att utveckla interaktiva instrument och föreslår i en av våra reservationer att man utreder förutsättningarna för att införa ett system med arbetsmiljödeklarationer. Som är en förenkling där arbetsgivare och arbetstagare tillsammans kan ta fram de här. Och vi tror att man behöver pröva fler moderna sätt att granska arbetsmiljöarbetet framöver. Att förhindra dödsolyckor i arbetet, fru talman, det är ju naturligtvis prioriterat. Arbetsmiljöverket har en viktig roll att göra nedslag på vissa arbetsplatser och kanske särskilda arbetsplatser där man vet som är utsatta. Och de måste också jobba förebyggande. Att människor dör på sin arbetsplats är aldrig acceptabelt. Och det är väldigt speciella fall som har lyfts här tidigare i debatten och jag tycker det är viktigt att förstå att det här är oerhört tragiskt. Och vi ska förstås ha en tydlig nollvision vad gäller dödsolyckor i arbetslivet. Regeringen har sagt under ganska lång tid att det är nollvision som gäller. Ändå har antalet dödsfall ökat i arbetslivet. Under 2018 var det 50 personer som var i förvärvsarbete som dog. Då är en ökning från 2016 då det var 37 personer. Och det är fler än antalet som dog till följd av gängrelaterade skjutningar. Det är ju inte acceptabelt och här krävs krafttag både från arbetsgivare, arbetstagare, organisationer och myndigheter i det förebyggande och tillsynsarbetet. Fru talman, jag noterar att regeringen nu har bett Statskontoret att utvärdera regeringens arbetsmiljöstrategi. Där finns ett mål med nollvision mot dödsolyckor. Och det är nu viktigt att identifiera vad behöver göras för att på allvar få ner antalet dödsfall ute på jobben. Nu ser vi oroande tecken på det ökande antalet sjukskrivningar. Här krävs då ett brett angreppssätt för att komma till rätta med den negativa utvecklingen. Särskilt gäller det unga personer. Den psykiska ohälsan ökar och är nu den näst vanligaste orsaken till sjukskrivning i privat sektor. Och för kvinnor är det den vanligaste orsaken till sjukskrivning. Yrken med ökad risk för sjukskrivning framträder inom skola, vård och omsorg. Områden inom vilka kvinnor är dominerande. Vi kristdemokrater anser att Arbetsmiljöverket bör utveckla verktyg för arbetsgivare i syfte att kartlägga hur kvinnor och män exponeras i olika grad på arbetsplatsen för riskfaktorer som leder till sjukskrivning. Under tidigare alliansregering så fick Arbetsmiljöverket ett särskilt uppdrag kring kvinnors arbetsmiljö under tiden 2011-2016 i syfte till att förbättra kvinnors arbetsmiljö.
Verkets slutsatser är att arbetsmiljön i Sverige är ojämställd. Och det är viktigt att vi fortsätter att utreda och forska kring kvinnors ohälsa. En mer jämställd arbetsmiljö som motverkar ohälsa på grund av organisatoriska och sociala faktorer är viktigt. Vi kristdemokrater vill att regeringen ger Arbetsmiljöverket ett specifikt uppdrag att kartlägga hur kvinnor och män exponeras för riskfaktorer som riskerar att leda till sjukskrivning samt utveckla det förebyggande arbetet på särskilt utsatta arbetsplatser. Avslutningsvis, fru talman, regeringspartierna sätter ju sitt hopp till den här arbetsmiljöstrategin för ett modernt arbetsliv. Men dagens arbetsliv kräver mer flexibilitet och kanske mer av arbetsbyte än tidigare. Arbetsuppgifter förändras i snabb takt och social kompetens har blivit en kompetens som krävs av alla i arbetslivet. Och arbetsmiljöarbetet måste också anpassas ifrån alla de här nya kraven och utmaningar. Arbetsrätten behöver ses över och för att få ett mer flexibelt arbetsliv så att ohälsotalen kan hållas nere. Arbetstagare måste kunna må bra på jobbet. Det ska vara en glädje att gå till arbetet. Det tror jag vi alla kan vara överens om. Och med det, fru talman, vill jag åter yrka bifall till reservation 11. Tack. Tack för det. Och då går ordet till Maria Nilsson, Liberalerna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Det är som hela golvet gungar, som väggarna kommer närmare och närmare. Benen skakar, hjärtat slår så hårt. Munnen blir torr. Jag måste veta var närmaste toalett ligger. Jag är rädd för att ramla ner fast jag redan sitter ner. Det här är en återgivning av hur en vän upplevde en panikångestattack. Den psykiska ohälsan idag är den näst vanligaste orsaken till sjukskrivning. Det har vi redan hört. Vi har också hört att bland kvinnor är den vanligaste orsaken. Varför mår så många av oss så dåligt när vi har det så bra? Är en titel på en bok som kom ut för några år sedan. Jag delar inte författarens slutsatser, men just titeln på den boken har stannat hos mig. Det är något som fler än jag har funderat över. Och det är min förhoppning att det här är ett område som vi, kanske inte idag, men som så småningom kan hitta några gemensamma lösningar på vad som idag, trots våra skilda politiska ingångar, ändå har identifierats som ett gemensamt problem. Det här är en jämställdhetsfråga. Anmälningar av arbetssjukdomar bland kvinnor till följd av organisatoriska och andra problem har ökat i 8 år i rad. Det handlar inte om vad vi lite raljant ibland beskriver som att livspusslet inte går ihop. Att kvinnor idag ska vara så perfekta och så vältränade att vi blir sjuka. Vad är det egentligen vi gör när vi säger så? Jo, vi lägger tillbaka ansvaret på kvinnorna. Varför tar vi i så mycket? Varför begränsar ni er inte? Det är väl bara att strunta i alla råd om fysisk aktivitet. Det är en jämställdhetsfråga. Det är en feministisk fråga. Mycket av den stress och överbelastning som många arbetstagare känner beror på dålig planering från arbetsgivaren. Nya, högre krav orsakar stress och utbrändhet. Det gäller särskilt när högre krav inte medför mer resurser eller inflytande över besluten. Fru talman, men all psykisk ohälsa beror inte på stress eller överbelastning. Psykisk ohälsa kopplat till arbetsplatsen kan också bero på sexuella trakasserier,
diskriminering och andra former av utsatthet. Under MeToo förra hösten såg vi hur många svenska arbetsplatser präglades av otrygghet, gränslöshet. Att inte veta hur eller om dina närmaste arbetskamrater och chefer kan bete sig. Uppropen blottlade systematiskt förtryck och kränkningar som flertalet kvinnor har fått utstå på just arbetsplatser. Och som i förlängningen kan leda till psykisk ohälsa. Sammantaget, det har blivit uppenbart att svensk arbetsmiljöpolitik behöver en förnyelse, en ändrad inriktning så att psykisk ohälsa, mobbing, sexuella trakasserier tas på allvar och förebyggs. Fru talman, det här är fina ord. Men vad vill då Liberalerna? Vi vill för det första att det ska bli enklare för arbetstagare att anmäla sina arbetsplatser till Arbetsmiljöverket och Diskrimineringsombudsmannen. En polisanmälan i händelse av en MeToo-situation är nödvändig men långt ifrån tillräcklig. En arbetsplats där sådant beteende har förekommit behöver förändringar. Och när detta inte görs behöver det uppmärksammas, tydliggöras och det kan ske genom Arbetsmiljöverket och Diskrimineringsombudsmannen. För det andra, tips, anmälningar skulle kunna användas i högre grad för att upptäcka just arbetsplatser med bristfällig arbetsmiljö. Jämfört med till exempel Norges motsvarande myndighet får Arbetsmiljöverket in betydligt färre tips. För det tredje, vi vill ge skyddsombuden en förändrad roll. Grunden för en ny skyddsombudsorganisation bör vara att det inte längre ska tillsättas av arbetstagarorganisationerna utan av arbetstagare. Antalet fackanslutna har minskat, vilket leder till att fler och fler arbetsplatser inte har någon lokal facklig organisation som kan tillsätta ett skyddsombud. Företag, arbetsplatser ser annorlunda ut idag än förut. Fru talman, varken jag eller det parti som jag tillhör är naiva. Vi ska vara ärliga. De förslag som vi presenterar här kommer inte att leda till att den psykiska ohälsan bland kvinnor förbättras imorgon eller ens nästa år. Det vi presenterar kan förhoppningsvis lägga grund för någon förbättring, men det kommer att krävas betydligt mer. Fru talman, vi står naturligtvis bakom alla våra reservationer, men för tids vinning skull vill vi nu yrka bifall till reservation nummer 15. Tack. Tack så mycket, och då går ordet till Johan Andersson, Socialdemokraterna, för anförande. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag vill börja mitt anförande med att yrka bifall till arbetsmarknadsutskottets betänkande AU10 samt avslag på samtliga reservationer och motioner. Det här är min första debatt när det gäller arbetsmiljö som ett nytt område för mig. Jag hade förra mandatperioden förmånen att få jobba med trafikfrågor i mångt och mycket. Det jag kan glädja mig åt i den här debatten som har varit när det gäller arbetsmiljöbetänkandet är att det finns en ganska stor samsyn mellan de politiska partierna, och det båda är ju gott för den här mandatperioden och utvecklingen i det här området också i allra högsta grad. Det har skett väldigt mycket inom arbetsmiljöområdet under perioden 2015-2018, och det tycker jag också flera av debattörerna här har vittnat om, att man ändå är relativt nöjd med den arbetsmiljöstrategin som man har tagit fram. Men som våran devis har varit inom Socialdemokraterna är fortfarande att vi är stolta men inte nöjda. Det är väl ungefär så man kan summera arbetsmiljöarbetet. Och jag tror det är farligt om man någon gång blir nöjd med arbetet.
Arbetet måste hela tiden utvecklas och fortsätta när det gäller arbetsmiljön. Vi höjde under förra perioden anslaget till Arbetsmiljöverket ganska rejält med stora satsningar för att kunna försöka få en bättre situation för de som finns i yrkesverksamma. Vi ökade statliga bidragen till den regionala skyddsverksamheten. Vi avsatte särskilda medel för att finansiera arbetslivsforskningen om bland annat arbetsmiljön i kvinnodominerade sektorer samt kvinnors arbetsrelaterade hälsa. Vi höjde anslagen till företagshälsovården. Och sist men inte minst så tog vi också fram en ny arbetsmiljöstrategi som något som vi inte haft under ganska många år i Sverige tidigare. Den strategin gäller mellan 2016 och 2020. Och som flera av er har sagt och som många av er i salen är i vart fall känner till så har nu Statskontoret fått ett uppdrag att utvärdera den strategin. I syfte också att titta på vad är det som vi behöver förstärka i den kommande strategin som ska jobbas fram här från 2020 och framåt. Vi placerade en ny arbetsmiljömyndighet i Gävle, Mynak, och jag blev särskilt glad när jag fick höra någon av debattörerna här som lovordade Mynak. Så har ju inte alltid varit fallet i den här salen och framförallt inte när man avvecklade Arbetslivsinstitutet som jobbade väldigt mycket med arbetsmarknad och arbetslivsrelaterade frågor. Vi hade förmånen från den socialdemokratiska gruppen att besöka Mynak i Gävle för ett par veckor sedan och fick en väldigt bra bild av den verksamhet som bedrivs. Även om det nu är i Linda så finns det mycket som man kan använda den forskning och det arbetet, den uppföljningen som man har gjort inom myndigheten framöver. Vi har förstärkt tillsynen av företag som bryter mot arbetsmiljöregelverket för att få konkurrensfördelar. Det hade vi också i möjligheten att få ta del av på lite olika sätt. Och framförallt så har vi också infört då, kopplat till arbetsmiljöstrategin, samordnade tillsyner inom olika branscher där flera myndigheter deltar. Vilket också har gett resultat. Tre prioriterade områden i den nu gällande arbetsmiljöstrategin. Nollvision mot dödsolyckor och förebyggande arbetsolyckor. Där finns det mycket, mycket mer att göra. Det har vi hört i debatten här att dessvärre så har inte dödsolyckorna vänt på det sättet. Vi har en nollvision mot dödsolyckor. Och där handlar det om att gå ett steg ytterligare nu, att formulera krav på åtgärder för att kunna minimera dödsolyckor och helt enkelt få bort dem. Ett hållbart arbetsliv och psykosocial arbetsmiljö. Och där finns det ett antal områden som vi behöver jobba vidare med. Vi beslutade också i samband med strategin om utredningen som hade ett uppdrag att kartlägga det moderna arbetslivets utmaningar. Analysera om bestämmelserna för arbetsmiljöansvaret är relevanta och ändamålsenliga. Och samt också se över de regionala skyddsombudens tillträdesrätt och befogenheter. Och här visar det ju väldigt tydligt att vi har mer att göra i den kommande arbetsmiljöstrategin och det kommande arbetsmiljöarbetet som vi har att hantera som lagstiftare. Dödsolyckorna är ett bekymmer i allra högsta grad tycker jag. Och flera av er har också målande beskrivit olika incidenter som har hänt. Jag tänker inte göra det. Jag tycker att varje olycka är väldigt beklaglig och varje dödsfall framförallt är beklaglig. Och här handlar det väldigt mycket om att man måste göra flera insatser parallellt. Va? Det handlar om att stärka den fysiska arbetsmiljön.
titta på åtgärder, insatser, lagstiftning, sanktioner. Det finns många delar som behöver hanteras kopplat till detta. Och det finns inte ett svar på den komplexa frågan. Och det här är frågor som vi kommer att hantera under den här perioden som vi har framför oss. Och inte minst också i arbetet med den kommande arbetsmiljöstrategin. Vi ska komma ihåg också att arbetsmiljölagen tillkom 1977. Det var en av de lagarna som tillhörde arbetsrätten, även om det ligger lite grann vid sidan om i den här delen. Och den har tjänat Sveriges arbetsmarknad väl, men kanske också då att man behöver se över och titta på, finns det någonting som behöver förändras därin? Arbetet med den nya arbetsmiljöstrategin kommer att ta form här nu, ganska snart när man har sett över eller gjort utvärderingen av den gamla. Vi har haft förmånen från våran grupp att vara ute och träffa framförallt de fackliga organisationerna och prata vad finns det för frågor som behöver vara med i en ny arbetsmiljöstrategi. Frågor man har lyft upp i den här delen handlar om ökade sanktioner om man bryter mot lagstiftning och förordningar. Det handlar om snabbare utredningar, arbetsmiljöbrott och dödsfall. Det handlar om tillträdesrätt samt rätt att agera för regionala skyddsombud. Och framförallt så handlar det också väldigt mycket om bättre kunskap bland arbetsgivare och om arbetsmiljöansvaret. Så att det är många delar som vi också kommer att hantera här framöver i den kommande strategin. Slutligen vill jag säga någonting också om avsnittet om arbetstid. Jag skulle vilja börja med att det arbetet som arbetsmarknadens parter har bedrivit inom offentlig sektor. Just för att se till att öka andelen arbetstagare som jobbar heltid. Och att det också ska bli en norm inom kommuner och landsting och regioner. Det är just ett arbete som bedrivs mellan arbetsmarknadens parter. Inte någonting som vi har lagstiftat kring. Och det arbetet tror jag bäst drivs utav parterna. Och jag hoppas och önskar att fler parter inom andra avtalsområden också kommer igång med det arbetet. Att på så sätt också kunna se till att man får ett arbete där man kan försörja sig på sin lön. Men också utifrån då bättre arbetsmiljö för de anställda. Med de orden så vill jag yrka bifall då till betänkandet och avslag på samtliga reservationer. Tack. Tack för det. Och på Johan Anderssons anförande har Saila Quicklund, Moderaterna, begärt replik. Ordet går först till Saila Quicklund. Varsågod. Tack, fru talman. Jag ska bara köra upp den här lite grann. Orsaken varför jag tar en replik på Johan Andersson, som jag vet har ett stort engagemang i den här frågan och som också har en ödmjuk inställning till de problem som regeringen faktiskt har nu i samband med det här området. Orsaken är alltså att antalet dödsfall har ökat så markant. Vad som jag sa i mitt anförande, att det var hela 9 stycken dödsfall i januari månad. Det är högsta på 10 år. Och det, under 2018 så var det 58 personer. På 4 år 170 personer som har förolyckats. Det är alltså fjärde året i rad också som dödsfallen ökar. Och utvecklingen går i totalt motsatt riktning mot regeringens intentioner om att minska dödsfallen och nollvisionen också. Många insatser har föredragits här av Johan Andersson, men vi ser att de har inte effekt. Låt mig ge några exempel på vad som har framkommit i debatten. Arbetsmiljöverkets ställföreträdande generaldirektör Håkan Olsson uttrycker att det saknas konkreta mål för en minskning av antalet dödsolyckor. Svenska Dagbladet har i en granskning rapporterat att samarbetet mellan alla myndigheter inte fungerar smärtfritt. Justitieombudsmannen är kritisk för att en dödsolycka på LKAB i Norrbotten. Efter 4 år var utredningen inte klar. Även polismyndigheten tycker att handläggningstiderna är för långa och för få utredningar ledde till åtal och fällande domar.
Som representant för regeringen och Socialdemokraterna och då även ministern, arbetsmarknadsministern, så undrar jag, vad anser Johan Andersson om de här bekymrande siffrorna vad gäller antalet dödsfall på våra arbetsplatser? Tack. Tack för det, Johan Andersson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack Saila Quicklund för frågorna. Det var precis som jag inledde med mitt anförande. Vi är inte stolta när det gäller, eller nöjda när det gäller den här delen. Det finns mer att göra i allra högsta grad. Och vi kommer inte att ge oss förrän vi har nått nollvisionen fullt ut med dödsolyckorna. Jag tror det kommer att krävas, eller vi tror att det kommer att krävas en hel del olika åtgärder. Saila har pekat själv på några i den delen, och det finns säkert flera också som är. Det som har förevarit har ju varit också att det har varit överläggningar som regeringen har kallat till med arbetsmarknadens parter just för att kunna få fram en katalog på vad är det för åtgärder, insatser som ska genomföras i den här delen för att inte en enda dödsolycka, vill jag hävda, ska inträffa inom arbetslivet. Men det är många olika delar som är. Utredningsresurser, självklart. Det är ju en sån del som man naturligtvis behöver kika på. Hur ska det kunna se ut på ett bra sätt för att kunna hantera? Men det handlar ju också väldigt mycket om det här med ansvaret för arbetsmiljön. Alltså det systematiska arbetsmiljöarbetet. Där det idag finns lagstiftning, det finns förordningar, finns regler som gott och väl ska kunna täcka det arbetet. Men det handlar också om möjligheten, tiden till att kunna genomföra ett bra och systematiskt arbetsmiljöarbete ute. Så att det finns många bitar som vi får återkomma till när det gäller det här arbetet. Och här jobbar vi naturligtvis skyndsamt med. För det är lika angeläget för oss alla att kunna klara ut den här frågan. Tack. Tack. Saila Quicklund, varsågod. Tack, herr talman. Tack också Johan Andersson för svaret. Ja, en nollvision är bra, men det måste också fyllas med innehåll som är strategier, resurser, tillräckliga sådana. Och det är uppenbarligen så att det inte fungerar. Jag tar några fler exempel. Även tjänstemän på Riksenheten för miljö- och arbetsmiljömål har tidigare vittnat om att Arbetsmiljöverket inte tar utredningar på dödsfall och på arbetsplatserna på tillräckligt allvar. Tidningen Arbete rapporterar om polisen i Region Syd som har för svaga resurser för att hantera antalet anmälningar om arbetsmiljöbrott och att de var för få vid utredningarna av de här dödsfallen. Vi kan alltså konstatera att det finns brister i samverkan mellan myndigheterna, resurserna är för små, dödsolyckorna prioriteras inte tillräckligt högt och det är långa handläggningstider. Jag är helt övertygad att de personer som jobbar på Arbetsmiljöverket och andra myndigheter och organisationer gör säkert vad de kan utifrån förutsättningar. Det är inte det, men det saknas ledning och styrning uppenbarligen. Och där har också arbetsmarknadsministern ett stort ansvar om inte myndigheterna fungerar optimalt. Det behövs en mer tydlighet från regeringen och många här har ju påpekat de stora bristerna. Och låt oss också komma ihåg att regeringen har faktiskt jobbat med de här frågorna i hela 5 år och dödsolyckorna stiger fortfarande dramatiskt och det här är riktigt allvarligt. Så insatserna måste förbättras, det är helt klart. Jag är också klart medveten om att det är arbetsgivarna och de fackliga organisationerna, skyddsombuderna, som har det största ansvaret i de här frågorna. Men om nu inte det fungerar så har ju arbetsmarknadsministern och regeringen det yttersta ansvaret för att myndigheterna ska fungera. Och här ser vi stora brister. Låt oss påminna oss om att det var 170 döda på 4 år, 58 stycken 2018. Jag känner en stor oro. Hur ska jag lugna dem som också känner samma oro som jag? Tack. Tack för det. Och slutreplik, Johan Andersson, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Det finns en väldigt tydlig manual som man ska följa som arbetsgivare om det har inträffat något allvarligt olycksfall, allvarligt tillbud eller dödsfall på arbetet. Där man snabbt utan dröjsmål ska underrätta Arbetsmiljöverket. Inspektionen från Arbetsmiljöverkets sida ska genomföras skyndsamt. Man ska hantera det här på ett väldigt snabbt sätt. Det ska självklart också mynna ut i beslut ganska tidigt när det gäller den delen. Om det är åtgärder man kan genomföra på kort sikt för att kunna undanröja
eventuellt andra skador eller följdskador på något sätt och vis då. Och man ska också ta ställning till en eventuellt åtalsanmälan. Den signalen är väldigt tydlig till Arbetsmiljöverket och det materialet som är. Va? Så att när det gäller hanteringen just när det gäller dödsolyckor och allvarliga olycksfall så finns det, vill jag hävda, ett arbete som är tillfyllest. Det som är problemet är ju att det tar väldigt lång tid att utreda. Det är det som är ett bekymmer i den här delen. Och sen handlar det väldigt mycket om det förebyggande arbetet, återigen. Och där tror jag vi har mycket, mycket mer att göra. Kring den här delen, utbilda och se till så att vi har bra rutiner på detta också. Tack. Tack, och då var det replikskiftet avslutat. Då det inte finns...